Hej allesammans och välkomna tillbaka till fortsättningen i min serie där jag testar bästsäljare ifrån många hemsidor som är populära att handla från. Och idag så är det inget mindre än Sephora. Konceptet för den här videon är alltså att jag väljer en kategori, säg foundation. Sedan så trycker jag på bästsäljare och väljer någonting som jag inte tidigare har testat ifrån de första sex. Eller om jag har testat de första sex och går vidare. Men i det här fallet så hade jag inte testat alla på alla kategorier. Och idag är det alltså Sephora. Vi ska testa saker ifrån Fenty, Too Faced, vi har en liten Natasha Denona, vi har lite Anastasia Beverly Hills, Makeup Forever, mer Fenty, vi har lite Tarte, vi har mycket Tarte faktiskt. Så, vi har Huda Beautys nya ögonbrynsprodukt, den här är jag faktiskt löjligt taggad på. Ni ser, och vi har massor att testa idag. Så om ni har missat det tidigare så har jag gjort Lyko, Kix och Look Fantastic. Jag kommer lägga den här videon i den spellistan, och den spellistan finns här på YouTube. Jag ska komma ihåg att länka den här nedanför också om det är så att ni vill se. Men nu hoppar vi in och börjar sminka, och jag tänker att vi börjar med ögonen och ögonbrynen. Jag kommer börja med att lägga min favoritögonskuggsbas. Det här är P. Louise Eyeshadow Base i färgen 02. Och jag har inte köpt någon ny ögonskuggsbas. Det är ingenting som jag älskar att testa, utan jag kör gärna på den här så ofta jag kan för att få en rättvis bedömning på alla produkter helt enkelt. Så jag slappar på den här på mitt öga. Och jag kommer använda Beauty Blender. Det här är en grön från Beauty Blenders egna märke. För att blända ut den. Och sen hoppar vi in i ögonskuggan. Sen ska vi alltså använda den här på ögonen idag, och jag älskar ju Natasha Denonas skuggor, och när den här var i topp så blev jag så glad, för jag har velat ha den här så länge. Jag har bland annat bronspaletten som är, vad ska man säga, den varma motsvarigheten till den här. Men det här är alltså deras glam palett som är en kall, neutral dröm. Och jag är så taggad, den här ser så vansinnigt fin ut, den här är alltså glam paletten. Och den här var den dagen jag beställde på första plats på hela, så mest sålda paletten på Sephora. Jag tror att jag börjar med den här mörka, gråbruna i mitten som heter Lash Line. Och jag tror att vi ska göra något typ av Halo Eye idag faktiskt. Jag tar en MAC 217 som är en platt men fluffig pensel. Och jag tar då den här, jag älskar ju som sagt Natasha Denonas skuggor, jag tycker att de är sjukt bra. Ytterkant och innerkant alltså. Okej, skuggan är inte svart, men den är väldigt mörk och väldigt kall. Så det är ju en grå skugga, den är inte brun, i alla fall inte på mig. Om du har en kallare hudton så kanske den blir lite varmare liksom. Men den är så fin. Den är verkligen mörk, men den är som sagt inte riktigt svart. Pigmenterad, faller lite under ögonen. Inte jättemycket, men Natasha Denona har ganska mjuka skuggor, det är för att de är så otroligt pigmenterade. Sedan tar jag en helt ren pensel, för jag vill inte ha upp det här mörka, så jag tar en ren pensel i lite liknande stil och går in med en lite ljusare skugga. Jag vill fortfarande hålla det här ganska sotigt och mörkt, så jag lägger den här skuggan som heter Smoke längst ut, och den är betydligt varmare men fortfarande neutral eller kall brun, så jag lägger den helt enkelt så här väldigt fint över. Jag vill behålla det mörka och sotiga. Jag kommer också lägga, tror jag i alla fall, svart i ögat så att det verkligen ska bli härligt sotigt liksom. Och så ser ni att jag smokar ut den här hela vägen. Så härligt sotat hörni. Alltså wow, den här bländar in helt fantastiskt i den första. Fantastic. I love it. Det här blir en sotares dröm hörni. Jag har också gått in med en helt ren fluffig pensel. Det här är en Sigma E40 som är en av mina absolut favorit ögonskuggsborstar någonsin. Alltså den här är så bra. Jag har tre stycken såna här som jag har haft i många många år nu, och jag använder dem fortfarande varje gång de är rena. Jag väljer dem alltid som stor fluffig pensel i första hand. Så se bara till att allting är mjukt. Sedan ska jag ta en platt pensel och min ögonskuggsbas som jag använde i början och skära ut ett halo eye. Man kan också göra ostrukturerat, alltså att man tar skimmer och bara trycker i mitten här. Jättefint, men jag gillar ett utskärt hålan. Och ni kommer få se det här, men jag kan inte göra det medan jag pratar, för att då blir jag för skakig när jag pratar. Så ni kommer alltså se här nu då när jag skär ut mitt lilla magiska cut crease här. När jag har gjort mitt cut crease, eller mitt halo cut crease, så tar jag samma pensel som jag använde först och den mörkaste skuggan, lägger i ytterkant och drar lite inåt, förstår ni? För att sota den här lite grann. Nu vet jag att de här skimren är extremt
pigmenterad och sådär. Så det behövs egentligen inte, de kan göra all blending. Men jag tycker ändå att det här steget gör väldigt, väldigt stor skillnad. Så jag lägger färgen och sveper den inåt. Så att det blir mjukare kanter. Och det behöver inte vara perfekt, för vi ska ju som sagt ändå lägga skimrarna. Men alltså jag älskar de här färgerna! De är så fina! Jag gillar den här väldigt mycket som heter Inner Corner. Shit! Och jag gillar den här som heter Center Eyelid. Det passar ju onekligen fenomenalt bra. Och Inner Corner heter den här också. Ah! Nu fattar jag det här. Den här har ett jättesmidigt. Smoke Blend Lash Line Inner Corner Center Lid. Den berättar helt enkelt vad du ska göra för att få en bra färgkombination. Gud vad sjukt, det såg inte jag förrän nu. Alltså kolla här, alla, jag vet inte om ni ser, men alla rader här är liksom Center Eyelid, Outer Eyelid, Center Eyelid, Outer Eyelid, Brow Bone. Och så står det liksom vart du ska ha dem någonstans. I like it. Men jag börjar alltså med den här som heter Center Eyelid här i mitten. Okej. Holy smokes. Jag har bara en platt pensel ifrån Morphe här. M167. Jag låter det vara lite grann. Oh my god, precis i mitten. Där ska jag lägga nästa. Och så bländar jag inte så mycket nu heller, utan jag lägger dit den bara. Gud, vilken fin gunmetal alltså. Skulle jag kalla den här färgen. Det viktigaste är ju då bara att det blir skarpt där det ska vara skarpt. Resten kan vi fixa till sen. Oh my god, jag vänder på den här lite grann. Och tar den här bredvid. Och lägger i mitten precis. Alltså det är så fint. De här är så fina. Jag måste medge att den här är jag inte chockad över att jag tycker om. I have to say that. Holy smokes. It is beautiful. Alltså det här blir så bra. Jag älskar det. När jag spelar in den här, och den här videon kommer antagligen inte till er på ganska länge, men imorgon så ska jag färga bort mitt svarta hår. Och som sagt, jag har säkert inte haft svart hår på en vecka eller två när ni ser den här videon. Men jag ville så gärna göra den här looken när jag fortfarande har mitt svarta hår. För att jag tycker att det är så snyggt att ha såhär riktigt sotat svart hår, svarta kläder. Bara, I'm rocking liksom. I'm very excited. Jag är inte chockad att jag tycker om Natasha Denona-paletten. Inte alls. Bronze-paletten är en av mina absoluta favoritpaletter någonsin. Och de har släppt så här back to back. Alltså det ska vara samma formula. En varm och en kall. Och det är en jättefin formula. So I'm very excited. Den förtjänar bästsäljarplatsen helt klart. Vi ska testa någonting nu som jag har velat testa sedan lansering. Och det är Anastasias egna fransar, och det här är i stylen So Hollywood. Jag valde ett par väldigt stora, jag ville testa hur de känns, och we shall put it on. Jag kommer att göra det här off cam lite snabbt, för att jag sitter så här och pillar när jag sitter på fransar, svårt att filma. Men vet du vad vi kan göra förresten innan? Vi fyller i brynen. Jag ska i alla fall sätta på de här lösningarna från Anastasia sen, så får ni se hur de ser ut. Men jag tror kanske att vi gör brynen nu när vi ändå är så här nära och brynen. Det här är alltså Huda Beauty's Bomb Brows. Jag valde den i medium brown eftersom jag ska färga bort håret imorgon, som sagt. Jag ska inte längre ha svart. Så det kändes super onödigt att köpa en supermörk. Det är alltså en penna i ena sidan. Jag gillar direkt inte formen, och en spoolie. Jag vet inte riktigt, den här är ganska nylanserad, va? Jag tror det. Jag tror att det här är en relativt nytt påhitt ifrån Huda Beauty. Jag gillar inte komponenten. Den är ganska bulkig för att bara vara en penna. Hur mycket produkt är det i den här? För den här var inte billig. Worth your 0,02 gram. Okej. Okay. Jävlar vilken tunn spets. Alltså jag ser den knappt. Jag har inga glasögon på mig. Jävlar vilken tunn spets. Det här måste vara den tunnaste spetsen jag någonsin har sett på en penna i hela mitt liv. Det är det sjukaste. Låt oss fylla i brynen. Mina bryn är, jag ursäktar mig varje gång jag gör bryn på kamera. Den här färgen är för övrigt perfekt för min naturliga färg. För jag har ingen färg och nu har jag inte färgat dem på många månader. Och inte fixat dem på många månader heller. Jag ska snart till Stockholm, det här har jag också tjatat om. När ni ser det här, jo men jag borde inte ha varit i Stockholm än. Då ska jag fixa mina bryn hos queenen Bryn Felicia.
bra för Alicia, tänkte jag. Och därför så ska jag låta dem vara till dess. Och nej, jag åker inte på en nöjesresa till Stockholm, så det behöver ni inte tro. Okej, det här är den sjukaste min lilla pennan jag någonsin har sett. Väldigt simpelt att göra brynstrån med. Nu behöver inte jag den effekten riktigt. Jag vill bara ha lite mer volym i mina bryn. Och de här, ser ni här min arch liksom. Nu är mina bryn så hår, eller nu är mina hår, ögonbryn så himla håriga. Så att egentligen behöver jag knappt göra det här. Men vanligtvis så fyller jag alltid i min lilla arch. För jag har ett naturligt hål där, där det inte växer något hår. Och varför vet jag inte, men det gör det inte för den formen som jag vill ha. Men jag vet inte vad jag tycker om det här. Jag är inte så big fan utan en riktigt så här liten penna. Jag tycker att det snarare blir sträckigt än stråigt, förstår ni? Det är inte lika... Nej, jag vet inte. Jag tror jag får testa den här lite mer. Vill man ha en väldigt liten penna för att göra typ strån, då kan jag förstå att den här kan vara nice. Men på mina bryn som är väldigt stora och buskiga och så blir det mest sträckigt. Jag vet inte hur jag ska förklara det bättre. Jag tror att jag kan förstå om man har väldigt mycket mindre bryn än vad jag har. Att man kanske kommer gilla den faktiskt. Men för mig, I don't like it. I'm sorry. Jag springer också... Aj, jag slog mig själv. Jag springer... Åh, gud vad flamsigt det är här idag, hörni. Men jag springer och sätter på mig ett par fransar och tar upp ögonskugga, eller bort ögonskuggan som har fallit ner. Det är lite grann, inte mycket. För att vara en väldigt mörk skugga så tycker jag inte att det är farligt alls. Men So Hollywood Lashes ifrån Anastasia Beverly Hills. På det där. Okej, jag har så mycket åsikter om fransarna. För det första så är de så himla mjuka. Alltså de känns inte ett dugg, du vet, så hårda eller styva. Även bandet är väldigt mjukt. Jag tror att de här kommer vara så himla lätta att sätta på, du vet, när man har värmt upp bandet om 2 eller 3 gånger liksom. De är så himla långa, men de är bara långa och inte jättedramatiska. Så på mina ögon som har ganska stora ögon så blir det bara en sjukt fin effekt. Jag älskar att de är lite flared åt sidorna. Jag tycker att det öppnar upp ögat och jätte... De här gillade jag jättemycket. De var lite svåra att sätta på den här sidan. Men jag tror bara jag kan ha haft en liten... En lite dålig dag, men jag tror att det ser bra ut. Jag kan rätta till det sen, för jag ska ha svart i ögat sen också. Kajal, tänkte jag. Men jag kommer till det när vi har gjort klart basen. Än så länge, de är jättemjuka. De känns inte överhuvudtaget på ögonen. Och det här är ju faux mink, vill jag verkligen säga. De är vegan och synthetic, så det är inte minkfransar. Så att ni vet, let's go! Hej ho, let's go! Vi ska börja med basen då. Och jag är lite rädd, för det kommer någonting sen som jag är väldigt rädd för. Men det första som vi ska testa och som jag inte kan utvärdera så jättemycket mer idag än själva konsistensen, det är Fenty Beauty, deras Pro Filter Hydrating Primer. Jag har testat originalet någon gång. Jag tror att det finns en kanal, eller det finns en kanal, men jag tror att det finns en video på kanalen när Fenty Beauty släpptes. Men alltså, då hade jag kanske haft min kanal i månader liksom, ingenting så att jag vet inte om det är så mycket att titta på. Men det här är alltså deras Pro Filter Hydrating Primer, och det här ska alltså vara den återfuktande varianten. Den ser precis likadan ut som originalet. Jag har aldrig testat den, jag visste inte ens att den här fanns, och då tycker jag ändå att jag har ganska bra koll. Men det ska alltså återfukta, ge huden en sån här soft silk finish, alltså att man ska bli lite blurrad och extend makeup wear. Så vi ska se här helt enkelt, jag älskar ju Fenty's produkter. Inte så stark parfym vad jag känner, jag älskar ju Fenty's produkter i alla fall. Extremt mycket, jag har pratat väldigt mycket Fenty på senaste. Väldigt nyligen så gjorde jag ju också en video på skin tinten, som jag definitivt tycker att ni ska kika in, för det har blivit en favorit hos mig. Jag har använt den dödligt mycket. Låt oss nu smörja in den här. Den känns väldigt lätt. Den känns inte heller så silikonig. Jag gillar inte när återfuktande primers känns för silikoniga. Den har en ganska söt doft nu när jag applicerar ut den. Den är inte jättestark, men den är där definitivt. Jag är ganska röd nu också. Det är väldigt, väldigt varmt här inne. Och jag har varit igång hela dagen. Så är det. Verkligen en silky finish. Jag ska se här i spegeln var jag nu rör någonstans. Oh! Absolut blurrande. Alltså den har verkligen lagt sig som ett litet filter på huden. Känns jättebra. Känns som att den har återfuktat bra.
Och den känns inte silikonig. Det här tror jag kan vara en nice primer. Det är inte en greppande primer, ni vet, som suger åt sig grejer. Det betyder inte att det inte kommer förlänga sminket. Men det känns väldigt, väldigt bra. Och den luktar väldigt gott i alla fall. Jag vet att inte alla gillar parfym i sina produkter, men jag har inget problem med det. Jag kan säga dock att andra ingrediensen är dimethicone, som är en silikon. Det är alltså vatten och sen silikon. Och det är ingen fara, det är ingenting farligt, ingenting. Det är bara det att silikonen ligger uppe på huden och kan inte sjunka ner huden och lägger sig lite som ett lager. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg det, så att om man behöver ha mer fukt etc, då ska man lägga det under silikonerna. Så om jag till exempel är extremt torr, vilket jag är speciellt just nu, då ser jag till att ladda med ordentligt med fukt innan, och det har jag gjort. Så ja, men den känns väldigt, väldigt bra. Foundationen som vi ska hoppa in i, oj oj oj, det här är Born This Way originalet. Det här är en snackis. Det här har varit den bästsäljande foundation i många, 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 många år. Och jag vet inte varför jag inte har testat den, men jag har inte testat den. Däremot deras, jag trodde att den låg här någonstans, för jag tog slut på den på riktigt bara i förrgår eller någonting. Deras concealer i stora multi-use sculpt, tjup, tjup. Det är en av mina favoritbasprodukter of all times. Den är fantastisk. Nu ser den här väldigt, väldigt gul ut på mig dock. Det här är färgen Swan. Och vi får helt enkelt se, det här ska alltså vara en, det här ska alltså vara en medium täckande foundation. Och Too Faced har ju utökat sitt färgval på den här, så den finns i jädrans många färger. Och den här är jädrans gul. Den fanns också i Snow, som är den mer rosiga tonen. Men jag tror att det här kommer bli ganska bra, jag tror att den ser ganska gul ut för att jag är så röd i ansiktet nu. Låt oss se. Oh, färgen ser faktiskt riktigt bra ut. Om ni kollar liksom mot resten av mina färger i, på halsen och så, så ser den ut att matcha bra. Jag bländar ju ut den här med beautyblendern som jag hade förut till ögonskuggsbasen. Det här är som sagt en original beautyblender. Det är bara i en limited edition färg som de släppte ihop med Tetsy Petsy Lindgren. Men alltså, lägg av. Den är, nu ska vi se här. Det står så här, den ska ha coconut water i sig, hyaluronic acid, rose, hydrating, long wearing, photo friendly, non-comogenic, alltså att den ska inte vara tilltäppande porerna. Det här har ju verkligen satt Too Faced på kartan från start. Den har också, oj jävlar vilken fin färg. Den har en, jag skulle säga lite mer än en medium täckning, alltså den är nästan fulltäckande. Ni såg hur röd jag var innan. Och den verkligen slog ut det snabbt liksom och snyggt. Så, ja. Innan jag går in med concealer, för jag tror att concealern kommer förstöra allting, så tänker jag att jag zoomar in er så ni får se hur den här ser ut. Jag tror att den här färgen är ganska bra på mig. Jag ser lite liksom platt ut nu, lite ljus liksom så, men jag har ju ingenting annat på ansiktet. Men om jag kollar på mig själv så här, ni får glömma bort att jag är röd i tonen. Det har ingenting med min underton att göra, utan jag är bara röd, flammig liksom. Let's see. Alltså jag menar bara kolla. Min bas är så fin. Den är liksom inte matt. Den har liksom en skön lyster. Glöm inte bort att primern gav mig direkt ingen lyster liksom, utan ja, den var bara härligt återfuktande. Den ger en schysst lyster utan att kännas greasy på något vis. Jag tror att det här är en typ av finish som många skulle tycka om. Man vill inte se för oljig ut, men man vill att det ska hålla. Det känns också som att den har torkat ner en hel del. Wow! Den här foundationen kommer ni att få se mycket, mycket mer av. Och jädra så fin den är. Och vad glad jag är nu. Oj, nu fick jag lite svarta. Jag har svart torrschampo i håret. För att jag var så smutsig i håret. Så om jag blir lite svart i pannan så får jag väl vara det då. Men alltså den här är verkligen 10 av 10. Nu kommer vi det som jag är mest rädd till. Och anledningen till varför jag är mest rädd för det här är för att jag har testat den här. Jag har hatat den här. Och jag har pratat väldigt ivrigt om hur mycket jag har hatat den här. Men det fanns inga concealers på Sephoras hemsida i toppen där som jag inte har testat innan. Det här är väldigt länge sedan och jag fick väldigt mycket frågor om vad jag tyckte när jag testade Tarte Shape Tapes Ultra Creamy. Så här är original shape tape. Alltså jag har använt en sån här. Jag har faktiskt använt slut på en sån här. Jag brukade ha verkligen annorlunda preferenser på smink än jag har nu. Och jag vet inte. Jag har köpt den här kommer vara alldeles för mörk. Satpenis.
oj, så får man inte säga, light neutral har jag köpt den här i. Till skillnad mot vad jag brukar med den här concealer så kommer jag lägga ut den här på en liten sån här. Mest för att om jag fortfarande inte tycker om den så vill jag kunna ge bort den. Jag ska lägga ut lite för mycket så att jag slipper att dubbeldoppa sen. När jag har rört paletten. Och jag sprayade precis alkohol på paletten så att den inte har några basilusker. Men oj. Om jag inte tycker om den så vill jag kunna ge bort den. Och sen så kommer jag faktiskt att använda en pensel idag. För det här är en äckligt fulltäckande concealer alltså. Och det här är ju... Jag kan använda paletten som... Nej gud, jag gick inte. Den var lite för mörk bara. Färgen var perfekt. Fick du att den såg så himla mörk ut. Det här är en väldigt fulltäckande concealer. Och här snackar vi... Till och med jag tycker det. Förstår ni då hur fulltäckande en concealer är? När den här människan som älskar och som sminkad ut... Tycker att någonting är fulltäckande. Och jag tycker att den gör sig bäst med en sån här liten pensel som är inte så tätpackad. Just det här är highlighterpenseln från Linda Hallberg Cosmetics. Den här concealern är lite för ljus eller för mörk för mig till den här foundationen. Men färgen i sig tror jag kommer vara perfekt till vanligtvis för mig. Den här foundationen har förut täckt typ allting, annars brukar jag alltid lägga lite runt näsan. Och om jag har någon blämma, men jag har typ inte det just nu. Min hud är väldigt fin. Den här är inte så katastrof som jag minns den. Jag ser inte så torr ut som jag minns den. Fan också, den här ser bra ut. Nu vill jag verkligen säga det. Att jag köpte hem den här concealern för att jag ska ge den en ärlig chans till. Alla tycker om den här, förstår inte. Jag har tidigare verkligen inte förstått, den har inte suttit fint på mig alls. Men jag kan ju inte förneka det, den här sitter ju jädrins fint. Jag ser fram emot också att testa den här i dagarna. Jag kanske gör det på Instagram. Om jag har gjort det redan när ni ser det här så kommer jag spara till mina höjdpunkter på Instagram. Men jag tänker att jag ska testa Ultra Creamy och originalet mot varandra. Men den här ser så fin ut och jag har glömt hur matt den här är. Man behöver verkligen typ inte sätta shape tape. Oh my god, jag kan inte säga att det är negativt. Alltså jag ser lite torr ut. Men det gör jag av de flesta concealerna. För att jag har ju eksem under ögonen och allting. Men I think I like it. Jag vet inte, jag får återkomma. Jag ser fram emot att testa den mer. Man kan ändra, jag har ändrat mina preferenser jättemycket genom åren. Saker som jag brukade tycka illa om tycker jag numera ganska bra om. Och saker som jag har älskat tycker jag inte lika bra om längre. Och preferenser ändras ju liksom. Åh jävlar, vad matt den här är. Jag känner den typ inte, eller alltså. Den flyttas inte i huden. Den lägger sig lite i fina linjer, men faktiskt inte så farligt. Inte så illa som jag minns. Jag tror att jag har använt, när jag använde den här, alltså det är 3 år sedan, 4 år sedan kanske. Och jag var inte utbildad makeupartist, jag hade inte jobbat så mycket med smink som jag gjort idag liksom. So, I don't know. Pudret som jag har idag är inte så dyrt, det är den som var på första platsen. Och det är Sephora Collections egna puder och den var överst i puderkategorin, första plats. Och jag tänkte, why not? Jag har inte testat så mycket från Sephora Collection. Men jag vill göra det. Så vill ni se ett fullt ansikte med Sephora Collection så kanske jag kan göra det nästa gång. Det är erbjudande. Det var ju erbjudande nu när jag beställde de här grejerna. En annan grej som jag tycker är jätteviktigt när man jobbar med en sån här produkt som shape tape. Det är att man inte sätter med så mycket puder. Och det här är en väldigt liten och fluffig pensel. Ifrån, oh, gud vad det här är pudret. Huh, det är parfymerat. Satan. Sephora. Jag har den här för en light clair. Och I am now orange. Alltså det, jag tror inte det kommer synas när jag... Åh oh, jävlar vad det här parfymerar. Luktar gammal kärring. Om ni någonsin har jobbat inom hemtjänsten eller inom vården. Jag har jobbat på boende i många år. Eller flera år. Då är det så här alla tanters sminkväskor. Eller necessärer luktar. Men finishen är ju sjuk! Svårt att säga om det är concealern, kombinationen eller pudret. Men det ser så jävla fint ut. Men jag ser ganska orange ut under ögonen. Förhoppningsvis löser det sig när jag har gjort resten. Och sen är jag också väldigt kall. Jag ska också sota under, det ska jag göra nu i nästa steg faktiskt. Men pudret är onekligen så himla fint. Jag behöver inte sätta resten av min bas. Jag är ju torr så jag behöver inte överpudra. Men pudret är fint. Jag tror inte att det fanns en ljusare färg. Men jag kan nog använda den här när jag blir lite mer solbränd sen. Inte för att det blir jättestor skillnad. Men
Jag brukar alltid bli lite mörkare, för den är lite för mörk för mig. Den gör mig lite lätta orange. Men finishen, så fin. Jag ser dock lite torr ut när jag tittar rakt fram. Då har det liksom lagt sig lite här, trots att jag har ett väldigt tunt lager med både concealer och puder. Jag ska ha en penna. Det här är Too Faced Killer Liner. Det här är alltså en kajalpenna som jag har pratat om här på min kanal tidigare, för jag trodde det var en flytande eyeliner, men den här var överst i kajalsektionen eftersom jag ville göra en sotad eyeliner då, eller en sotad look när jag gör den här. Det här är alltså Too Faced Killer Liner Total Control 36 Hour Waterproof Eyeliner i Killer Black. Och mitt största krav med svart kajal, det är att den inte ska dra, alltså den ska inte vara för torr. Så jag kommer lägga den här, det här kan jag inte göra när jag pratar känner jag, i hela ögat, runt, både på insidan och utsidan. Okej, den drar inte det minsta. Jag är inte van att peta mig själv i ögat, men jävlar vad krämig den var. Herregud, jättekrämig, jätteenkel att jobba med. Jag kommer sota ut den här lite grann till med ögonskuggan. Och jag kommer bara att lägga de matta skuggorna som jag hade under, även under ögat, sen lite skimmer precis i mitten, så att jag imiterar själva haloet. Åh, jag älskar sotningar. Alltså det passar på alla hörni. Det finns ingen som inte är snygg i en sotning. Första liksom ansiktsprodukten, bronzer, highlighter, rouge etc. är Fenty Beauty's Instant Warmth Bronzer. Och det här är då alltså i färgen Sunstalker. Nej, Shady Biz är färgen. Bronzen heter det andra. Och jag har krämbronsen ifrån Fenty som jag älskar. Men det här är alltså puder. Oj vad varm den var. Ho! Den här kommer se orange ut till den här kalla ögonsminkningen. Holy shit, det här var alltså Shady Biz 02. Vi får vara väldigt vi får inte vara så generösa med solpudret idag, för att då kommer vi att se cray cray in the house, för att vi är så kalla på ögonen. Okej, den var inte så pigmenterad. Nu ska jag se. Jag använder en stor fluffig pensel, just den här är från Hicka. Det är en av mina personliga favoriter till en bronzer liksom. Jag vill ha ett all over bronziness. Gud, det kommer inget eller? Jag vågar inte ta för mycket. Jo då. Den är väldigt uppbyggnadsbar. Och det gillar jag med ett solpuder och ett rouge. Att det inte kommer för mycket omedelbart. Då kan det vara så svårt att hantera det liksom. Jag vet inte. Färgen är fin. Den var inte så varm som den ser ut i. Alltså den ser verkligen orange ut i pärnen. Det tycker jag inte att den gör på ansiktet. Och det är ju någonting bra då när jag inte ville ha det idag. Men ser lite smutsig ut. Eller jag vet inte ens hur. Kolla här på min kind. Nej. Jag vet inte om jag gillade. Färgen var nog inte riktigt min färg tror jag. Jag vill ändå notera att jag satt en ganska bra stund. Nu bara går jag över med beautyblender sidan som har foundationen på. Jag satt ändå en ganska bra stund när jag valde den här och kollade på andra människor. Vad de har för färger i till exempel. Jag ska ta en annan helt ren pensel. I till exempel. Alltså puder som jag redan har. Solpuder som jag redan har liksom. Det här är min absoluta favoritpensel. Jag trodde inte den var ren. Men det var den. Alltså den är fin. Men den är inte fantastisk. Och jag lyckas liksom se ganska smutsig ut. Which I don't really like. To be honest. Den här får ett lite sisådär betyg. Men allting kan väl inte vara perfekt tänker jag. När det är ett test. Allt kan ju inte passa mig liksom. Jag ser lite smutsig ut generellt alltså. I don't know, I don't like that. Rouget är i alla fall ifrån Tarte. Och det här är även ett highlighter med. Men jag kommer använda en annan highlighter. Det här är Tarte's Hampton Weekends. Och det här är en trio då. Jag har en annan sån här typ kontorvariant som jag tycker mycket om. Och jag gillar det här lilla bokformatet. Det behöver inte vara någon spegel i för min del. Men jag gillar formatet. Och här är det både en typ bronsigare ton och ett rouge ton. Men jag tror att de tillsammans kommer bli en väldigt fin ton.
Jag tar en snedskuren pensel. Den här är ifrån Makeup Store. Jag tar alltså båda de här två, inte den skimriga. Åh! Tar extremt pudriga produkter, vilket jag inte tycker är så nice, för det slår upp så jävla mycket. Och de är väldigt söta. Parfymen i dem är så söt. Alltså jag ser så smutsig ut på kinden, jag förstår inte. Men ja, det blir väl fint tror jag. Men Tarte Blushes formulan är det absolut inget fel på. Lättarbetad, ni ser det blir ett väldigt fint jämn färg. Jag gillar verkligen färgen. Basen blev definitivt bättre med ett rouge. Men doften är väldigt överväldigande och slår upp väldigt mycket i pärnen. Om man bara kommer över det där sötsliskiga, you will like it, I'm sure. It's really nice. Och jag visste att jag skulle tycka om Tarte Blush. Som highlighter kommer jag använda Makeup Forever's Starlit Diamond Powder. Och jag valde färg 102. Och det här är någonting som folk har använt som highlighter sedan de släpptes. Och det här är ingenting for the faint-hearted. Alltså det ser ut som att den har exploderat lite grann. Oh, det här är ingenting for the faint of heart alltså. Nu ska jag se här. Jag doppar lite först. Okej. Jag ska ta en highlighter brush. Det här är ifrån Spectrum. Ibland så kan man behöva, nu tar jag bara jättelite först. Jättelite och så tar jag jättemycket. Ibland kan man behöva lite, oh jävlar. Lite setting spray. Och jag tar bara den här i Makeup Store mist. Jag tar bara en mist på lite avstånd. Oj jävlar, okej. Det här är en lite så här koning, alltså det är ju ett pigment från början. Men den låg även som bästsäljare på highlighters alltså. Så jag vet att folk har använt det som det. Men kolla. Oh my god. Det blir disco liksom. Det här är mer en rave kind of highlight tror jag. Även highlighter var svårt för jag hade typ testat det mesta. Ni som, jag tar bara jättelite blött förresten. Det är jättelångt ifrån när jag sprider sådär. Jag vill inte lyfta basen under liksom. Så därför är det viktigt att det inte är för blött. Men alltså det här är ju mer en, hej jag ska gå ut och partaja kind of highlighter. Och jag älskar det. Men det är ju ingenting for the faint of heart. Så att säga. Shit vad fin. Det här måste ju vara helt galet som en ögonskugga också. Tror ni inte det? Oh my god. Jag tror också att det är väldigt enkelt att man alltså sprayar på lite mist. Jag kan göra det nu för jag har ingen mist. Att man först missar ansiktet lite grann. Och sedan jag lägger på highlighten direkt, va, ni fattar, när det är som ett pigment liksom. Jag gillar inte heller såna här burkar som inte har en stopper på insidan, för nu kommer det för alltid, alltså bara jag öppnar den så är det lugnt, men ja, men alltså så fin highlighter. Jag tar lite till mist, jag kommer inte att göra något wear test idag för att jag har helt enkelt lite tid. Och allt ser finare ut med mist på. Och vad jag tror är den sista grejen idag är läppprodukten då, och det här är också ifrån Tarte. Det är deras nyhet Maracuja Juicy Lip. Och det här är i färgen Coconut. Jag vet inte om det kommer passa så jättebra till den här ögonsminkningen. Men alltså de här är så fina, jag har sett de här överallt. Och min gud, Brow Felicia älskar de här, och då kommer jag att älska de här. Det är så jag jobbar, det är en klickpenna. Alltså man klickar upp lite mer produkt liksom hela tiden. Och det här ska vara som en, ett färgat läppbalsam typ, ni vet att jag lever för det. Eller ett lipgloss eller så. De ska vara väldigt mjukgörande och sitta väldigt skönt hela dagen. Okej, jag valde definitivt en för varm färg. Det var väldigt svårt att välja färg på internet. Och när jag beställde, för när jag beställde så var det 20% på allt smink på Sephora. Då var några av de här slutsålda redan. Hade kanske föredragit något typ lite mer rosigare eller kallare till den här ögonsminkningen. But I really like it. Jag ska släppa ut håret lite och sen pratar vi om grejerna. Och så här blev det alltså. Förutom att jag känner mig lite orange runt ögonen, för att pudret gjorde det lite orange, så känner jag mig som en bomb ass bitch. Alltså holy shit. Det här lite så här busiga, krulliga grejen med det här mörka ögat. Alltså jag älskar det här. Det här är en typ av look som passar typ alla. Men tillbaka till produkterna. Jag är löjligt imponerad av fransarna, för de känns ingenting. Vanligtvis när jag har filmat sådär, du vet, nu har jag kanske filmat en timme till efter fransarna sattes på. Jag känner dem inte ens där, jag ser dem inte. De är inte tunga, de sticker mig ingenstans. I really like them. Ögonskuggan,
I already knew I would like this. Jag är lite chockad över att jag inte hatade Tarte Shape. Typ jag var helt beredd bara, yes, det blir en sågning. Let's kill it. Men jag är taggad på att testa mer. Jag kan säga färgen Light Neutral är betydligt mörkare på originalet än den nya Ultra Creamy. Älskar läppprodukten. Primer kan jag inte säga så mycket om. Foundationen såg sjukt fin ut. Bronsen, nej, skippigt ärligt talat. Krämbronsen ifrån Fenty är hella mycket finare. Men pigmentet I will use every day. I look like queen. I love it. Men alltså generellt ögonbrynsprodukten, nej. Så definitivt några hits och några miss. Sephora är ju mycket mer av en trendsida, tänker jag. Alltså folk köper där när det saker är trendigt så här, för de har så mycket saker som är exklusivt till Sephora, typ som Tarte och Huda Beauty och så. Så det är ganska givet att de sitter i toppen, eftersom de bara säljs där, så ska ju alla gå och köpa dem där, till skillnad från typ, jag vet inte, Anastasia där, som finns på typ alla webbshoppar numera. Men jag känner mig sjukt snygg. Jag ska gå och klubba nu. Nej, jag ska inte, det är pandemin. Men jag skulle kunna gå och klubba i det här lätt, alltså. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att kika in den här spellistan. Det är en väldigt rolig spellista. Har du några favoriter från Sephora, lämna dem här nere. Tack för att du är här och tittar. Så syns vi igen i min nästa video. Bye!